God kväll och varmt välkomna till Sankta Katarina stiftelsen. Ett samtalsforum för öppna, tvärtänkande samtal i livs- och samhällsfrågor. Innan jag går in på kvällens program så vill jag berätta att ungefär klockan 8 så blir det också möjlighet för auditoriet som vanligt att ställa frågor, och då går vår programsekreterare runt med mikrofonen. Så vi väntar med alla frågor från auditoriet till ungefär klockan 8, strax för 8 kan vi säga. Som ni vet filmas alla våra sammankomster, och de kan man sedan efter ett par dagar se på vår hemsida. Katarinastiftelsen.se. Jag som talar heter Michael Bjerkhagen och är direktor för Sankta Katarinastiftelsen. Kvällens program är den näst sista i vårens utbud hos oss på Katarinastiftelsen. Den sista programpunkten är den 6 maj. Då ses vi i Immanuelskyrkan klockan 19, 6 maj i Immanuelskyrkan. Och där kommer vi att debattera utifrån det Margit Sahlin-symposium. Ni vet, Margit Sahlin grundade ju Sankta Katarina stiftelsen. Och där så kommer vi diskutera om själavården i kyrkan håller på att försvinna till förmån för psykoterapin. Håller själavården i kyrkan på att försvinna till förmån för psykoterapin? Och inledarna för den kvällen är Cecilia Wadstein som är präst och själavårdslärare i Uppsala, Johan Kullberg, psykiater, och Eva Bars-Kåre som är psykoterapeut. Så, och det är ett samarrangemang mellan Katarina stiftelsen, Betania stiftelsen och Forum för kvinnliga präster i Stockholm stift. Det är en stor glädje för oss i Sankta Katarina stiftelsen att hälsa dig, PC Gärskild, välkommen hit. Du är en kär gäst och inledare hos Sankta Katarina stiftelsen. PC är ju som ni alla vet författare, läkare, ledamot av Kungliga Vetenskapsakademin. Och vi hälsar dig, Ingrid Karlberg, varmt välkommen hit som samtalsledare. Och redan nu vill jag säga att PCs bok Den stökiga psykiatrin, den finns till försäljning efter sammankomsten ikväll. Och den kostar 200 kronor och PC har lovat att finnas kvar och signera boken. Man kan alltså köpa boken efter kvällens sammankomst för 200 kronor och få den signerad. En varm applåd för PC och Ingrid. Vi hälsar er varmt välkomna hit. Den stökiga psykiatrin. Varsågod, PC. Ja. Tack så mycket för de varma välkomstorden. Jag vill fråga, hör ni vad jag säger? Ja, jättebra. Jag kanske först ska förklara varför jag sitter här med Ingrid Karlberg som samtalspartner. Det är så här att Ingrid kanske är mest känd för sin bok om Raoul Wallenberg som hon fick Augustpriset för. Men innan hon skrev den boken så skrev hon en bok som heter Pillret, som handlar om en väldigt intressant epok i svensk farmakologi, särskilt inom psykiatrin, som var på 60- och 70-talet när svensk läkemedelsindustri fortfarande var väldigt framgångsrik. Och det är också en bok som anknyter till min bok, så att de kompletterar varann kan man säga. Dessutom har du skrivit en utredning för Socialstyrelsen som heter En diagnos det stormar kring. Och det handlar alltså om de här bokstavsdiagnoserna som det har varit så mycket rabalder kring. Och den kom ut så sent som förra året. Ja, det stämmer. Ja. Så välkommen. Tack så jättemycket. Och då kanske jag ska fortsätta med att förklara varför jag tackade ja. Det var ju naturligtvis en väldigt smickrande fråga att få leda det här samtalet. Men det finns en annan bakgrund
i arbetet med den här ADHD-diagnosrapporten för Socialstyrelsen så lyckades jag efter mycket om och men få en intervju med Kristoffer Gillberg, som ni kanske känner till, känd ADHD-forskare. När den intervjun var avslutad och jag trodde jag var unik som hade fått ett samtal med honom, så kom jag ut i väntrummet och vem sitter där? Per. Det betyder alltså att jag från den dagen har varit otroligt nyfiken på vad det var Per sysslade med som hade med ADHD att göra. Nu har jag svaret och det är den här boken, Den stökiga psykiatrin. Nu har jag dessutom läst den och jag blev inte besviken. Kort om boken först innan vi börjar det här samtalet, så är det alltså, kan jag säga, en bok där Per följer två spår. Dels får vi följa honom under hans egen väg in i psykiatrin tidigt 60-tal. Reflektioner kring minnen från den tiden. Men sen har han också, kan man väl säga, gjort en rundresa i dagens psykiatri och alltså intervjuat 10 framstående psykiatriker och även några med andra professionaliteter för att ta pulsen på vad det är som händer. Och det är, ska jag säga, sammantaget en fängslande läsning för att den är så öppen, den är så fri från dogmatism, det är inga hallelujakörer, den är ärligt nyfiken, jag lärde mig jättemycket. Det var väl en fin början? Det var en fin början, ja. Ändå undrar jag det som många undrade med mig. Varför i hela fridens dag ville du ge dig in i närkamp med den svenska psykiatrin? Ja, alltså först så ska jag vilja då säga att egentligen handlar det ju inte om hela psykiatrin, utan de här 10 intervjuerna, det är med psykiatriska forskare. För att jag tänkte så här att jag har ju då en massa gamla erfarenheter från psykiatrin, jag har vänner inom psykiatrin. Och vi vet alla att psykiatrin liksom har varit i bakvatten och forskningspengarna har sjunkit och det här med att man blir citerad i utländska tidskrifter för vad man gör i Sverige, det har också sjunkit. Va? Så att man brukar säga att psykiatrin på senare år har varit lite i bakvatten. Och då är det så här att vi bildade en arbetsgrupp inom Vetenskapsakademin där vi försökte titta på det här. Hur kan det komma sig då att svensk psykiatrisk forskning inte är så bra längre? Och då kom vi fram efter ett par år till några reflektioner kring det här. Där vi sa att man måste bygga ut med speciella forskartjänster och så vidare. Jag ska inte gå in i detalj på det. Men samtidigt så sa akademin så här att det är ju inte akademins sak att ge sig in i vad de här forskarna, om de nu får nya tjänster, vad de ska syssla med. Det kan inte Vetenskapsakademin sitta och föreskriva. Va? Vi kan bara försöka och hjälpa till och skaffa fram resurserna. Men då tänkte jag så här när vi hade gjort det där jobbet att men jag skulle vilja veta vad de här forskarna skulle göra om de nu fick pengar. Så att jag har då gått runt till 10 forskare och så har jag sagt till dem ungefär så här att antag att Ingvar Kamprad kom till dig med en stor check med pengar som du får använda för forskning inom ditt område. Och så frågar jag, vad skulle du göra då? Och det är vad de här intervjuerna handlar om. Det gör ju att det handlar inte så mycket om psykiatrins organisation idag och alla de brister som vi vet med stafettläkare och överhuvudtaget är det ju väldigt skrangligt på många ställen. Utan boken fokuserar den linjen med intervjuerna, den fokuserar framförallt på forskningen. Sen forskar de ju inom väldigt olika områden. Det finns ju en annan kärna också som jag ser i boken då, vid sidan av den här forskningsdelen då. Och det är ju just den som så att säga korrelerar med titeln här, den stökiga psykiatrin. Mm. Alltså att du följer då över tid striderna inom psykiatrin, alltså de behandlingsideologiska striderna som har avlöst varandra under 1900-talet. Och har jag då bidragit med någonting så är det ett försök att liksom teckna den där historien över hur de där svängningarna har sett ut.
Det vill säga att det finns ju olika perioder under 1900-talet. Vi har det börjar i en ganska stark biologisk fas. Sen kommer i USA strax efter andra världskriget så får psykoanalysen och de freudianska tankarna sitt stora genomslag för att sen avlösas då av en längre biologisk epok som jag skulle vilja datera till kanske 80-tal, början 90-tal. Och det finns en intressant aspekt som jag inte vet om du har funderat över. Och det är varför det dröjde så lång tid innan de freudianska idéerna och Freuds psykoanalys fick fäste i Sverige. Ja, det kan man ju fråga. Så det var ju så att från början, Freud började i slutet på 1800-talet och skrev sina viktiga arbeten runt sekelskiftet. Och han uppmärksammades i Sverige, men det var inte psykiater i första hand som tog upp de här idéerna. Det var några få, men de var inte många. Utan det var författare och kulturarbetare och människor som var intresserade av kultur, kan man säga. Så att då växte långsamt ett intresse för Freud, men det växte upp vid sidan av de medicinska fakulteterna. Och så höll det på 30-talet, och sen kom ju kriget emellan. Och sen efter kriget så fortsatte det här. Men det är först faktiskt i slutet på 50-talet och början på 60-talet som man ser hur de här idéerna börjar tränga in, så att säga, i psykiatrins kärna i de medicinska fakulteterna. Och det var det jag mötte när jag 1960 gick min kurs i psykiatri som blivande läkare. För då mötte jag just Johan Kullberg, som jag ju har intervjuat här. Och han är en av de första, så att säga, banerförande för den här nya psykiatrin som då har sin avstamp i tidigt 60-tal. Men det är ju många konfliktlinjer i det här, va? Det är ju inte bara det här mellan biologi och psykoanalys, utan om man ser på det som hände när den nya psykiatrin efterträdde den gamla psykiatrin. Det var ju den som sysslade med lobotomier och steriliseringar och hade väldigt mycket grova ingrepp på patienterna, och framförallt då på patienter med psykoser. Men sen kommer då flera konfliktlinjer. Det är dels det här med psykoanalysen och biologin, men sen är det också att man vill flytta ut psykiatrin från mentalsjukhusen och ut till samhället och det som kallas för sektorpsykiatrin. Och samtidigt så kommer också familjeterapi och andra typer av terapi som egentligen är en egen gren lite grann vid sidan om psykoanalysen. Och sen har vi den politiska händelserna på 60-talet när vänstervinden kommer och blåser. När psykiatrin, så att säga, blir politisk eller öppet politiskt. Och sen så finns det också det här med när man börjar ifrågasätta psykiatrisk sjukdom överhuvudtaget. Det som man brukar kalla för antipsykiatrin, som ju också kommer utifrån. Det kommer hit en del lärofäder och ställer till det, så att säga. Och som då säger att folk är egentligen inte sjuka, utan det är samhället som är sjukt. Så att det finns åtminstone fyra såna här linjer som är sammantvinnade. Och samtidigt, det märkliga är, så finns en annan rörelse. Det är den som du beskriver i din bok med Arvid Carlsson och hans gäng i Göteborg, som är farmakologer som ju forskar kring de här nya så kallade lyckopillerna. Det går liksom på tvärs mot det här som hände på 70-talet. Så att det är en väldigt komplicerad och intressant bild det här. De hade det ju väldigt svårt då, de biologiska psykiatrikerna, eftersom ja, de betraktades ju i denna politiska kontext närmast som fascister. Ja, för visst, att de då förfäktade liksom, tron på läkemedel i sammanhanget. Ja. Man blir ändå väldigt fascinerad eller intresserad av att veta lite mer. Man känner ju att du som ung läkarstuderande fascinerades av psykoanalysen. Jag tror att du någonstans skriver att det var därför du valde att bli psykiater. Ja, ja. Kan du berätta lite mer om det? Vad var det som lockade dig där med psykoanalysen? Ja, det var så här att när jag väl hade bestämt mig för att jag ville bli psykiater, vilket jag då aldrig blev, kan jag väl tillägga, så sökte jag mig till den klinik i Sverige som hade bäst rykte för att vara progressiv, och det var Sankt Görans psykiatriska klinik. Och där hade så att säga psykoanalysen fått en akademisk förankring, därför att flera av
av överläkarna och också klinikchefen hade gått i psykoanalys. Så att det var det som utvecklades, även om man också sysslade med annat. Så det var helt naturligt om man var ung läkare i början på 60-talet och skulle ägna sig åt psykiatri, att man kom in så att säga i den här psykodynamiska vinden som blåste då. Sen så av olika skäl så det var svårt att få jobb på den tiden i Stockholm och få underläkarvikariat. Så jag hamnade istället på socialmedicin och blev kvar där. Och det betyder att jag kom lite i marginalen på psykiatrin och kom att syssla med andra saker. Och sen kom jag aldrig tillbaka egentligen till psykiatrin. Men hade jag fortsatt, om jag nu hade fått ett vikariat i psykiatri på Sankt Görans sjukhus 1962, så hade väl jag också varit psykoanalytiker, gissar jag. Tror du det? Ja. Men för, du gör lite av en rörelse där i den delen som handlar om 60-talet, att man känner att det dyker upp lite tvivel så där någonstans, ja, hos den unge Per. Alltså, vem är egentligen Freud? Är hans tankar gångbara? Jag vet inte egentligen om det är, förresten, om det är Freuds tankebygge som gör att tvivlen börjar komma, eller om det är den här politiseringen. Nej, det är nog, nej, jag var ju också med i vänstervinden. Ja. Så att det är tankesystemet, men det finns en annan förklaring, och det är att när jag kom till socialmedicin, där sysslar man nämligen med de som har det sämst i samhället. Det var uteliggare och kriminella och alla de som var allra längst ner i botten på samhället. Det var de som vi jobbade med på socialmedicin. Och då fick man ett annat perspektiv på psykisk sjukdom, menar jag, än man hade inom det psykoanalytiska läget. För det handlade väldigt mycket mer om intellektuella patienter. Man kanske måste vara en smula intellektuell för att gå i psykoanalys, va? Eller tillägna sig de här psykodynamiska terapierna. Men de patienter som vi mötte, de var så långt bortom det här. De var nedsupna eller nedknarkade, eller de var, hade alla stigma som man kan ha. Så det gjorde att jag fick det här underifrån perspektivet på psykiatrin. Som är mycket grövre, som handlar om sådana saker som att vad ska vi göra med uteliggarna? Var ska de bo nästa natt? Vad ska vi göra med de som inte vill ta sina mediciner? Och de som inte ens vi kan sjukskriva därför att de vägrar att gå till doktorn, därför att de har vanföreställningar om och misstänker oss för alla möjliga saker. Va? Så jag tror att det är snarare det här underifrån perspektivet som gör att jag kommer ifrån från den här kanske mera utstakade banan som psykoanalysen hade varit. Sen, men det är nog lite senare. Sen så börjar jag naturligtvis då tycka att det här bygget, det fantastiska bygget som Freud har gjort, att det har liksom ingen empirisk förankring. Och i och med att jag blir mer och mer intresserad av medicinsk forskning och att man måste pröva sina teorier i verkligheten under kontrollerade förhållanden. Och har man den inställningen och börjar få den inställningen, då råkar man väldigt lätt i konflikt med de psykoanalytiska idéerna. För de var åtminstone på den tiden inte intresserade av utvärderingar av evidens och vad det nu är för nu, eller empiri. Va? Utan det var liksom en värld för sig som jag nu kan tycka liksom sväva lite grann ovanför golvet. Den är väldigt tjusig, väldigt intressant, väldigt intellektuell. Men vad har den egentligen förhållande? Vilket förhållande har den till verkligheten om vi börjar testa den med de empiriska metoder som vi har? Så det är nog det som är förklaringen till det här. Att du lite gled ifrån din fascination då, ja, som du hade, ja, i början. Ja. Kan du så här med perspektiv se om det fanns någonting som var värdefullt i den här, får man väl säga då, ganska starka freudianska injektionen som kom där i jo, men ja, visst var det därför att det är ju grunden till de olika psykoterapierna. Det kommer sen, det finns ju två stora skolor kan man säga när det gäller psykoterapi i Sverige. Det ena är det som kommer ur psykodynamiken och psykoanalysen och som var allenarådande långt in på 80-talet, och då kommer ju en annan form som heter KBT, va?
med en massa avliggare. Men man kan väl säga att utan psykoanalysen så är jag inte alls säker på att det skulle finnas ett sånt starkt intresse för samtalsterapi som det trots allt finns i Sverige, även om man då kanske tycker att KBT på många sätt har bättre evidens än vad psykodynamiska terapier har. Men jag tror att det har varit väldigt viktigt att rikta intresset mot samtalsterapin och det här mötet mellan två människor. För jag har ju jobbat på Beckomberga i den gamla psykiatrin i början på 60-talet. Och då var det ju bara tabletter och doktorerna pratade nästan inte alls med patienterna. Man var inte på avdelningarna, utan patienternas kontakt förutom med varandra, det var med sjuksköterskorna och mentalskötarna och så. Men doktorerna var i stort sett inte där. Men i och med att man får det här intresset för samtalsterapi så kan man väl säga att då rycker man tillbaka doktorn in i det personliga mötet. Och jag tror egentligen att all bra medicin handlar om personliga möten. Det gäller inte bara psykiatri. Utan har man inte ett bra personligt möte så spelar det nästan ingen roll vad man gör. Va? Mm. Men det kan då ske under olika ideologiska hattar så att säga. Det behöver inte nödvändigtvis vara KBT eller psykoanalys utan bara man har någonting att hålla sig till. Men att det blir en bra personkemi, så är det som är kärnan i det här. Det är intressant just med KBT då, för det, i mina försök då, att sortera de här olika behandlingsideologierna så dyker ju KBT upp som någon slags mellanting då. Så tillvida att det ju då var en psykoterapi som byggde på att man accepterade evidensbegreppet, att man koncentrerade sig mycket på symptombehandling och kunde tänka sig den här sortens vetenskapliga utvärderingar som du ju for efter, det vill säga att göra studier. Mm. Och på så sätt blev det ju lite en brygga här. KBT har ju fungerat lite som en brygga mellan den biologiska psykiatrin och den, är min bild. Absolut. Jag vet inte om du håller med mig. Ja, det är så. Och då ska man ju tillägga att när det gäller då de psykodynamiska terapierna så har man ju följt efter nu. Så att man är ju nu inne och prövar på olika sätt och försöker skaffa evidens till olika terapier som grundar sig på psykoanalytiska tankegångar. Så att vi är i ett helt annat läge nu och det är en del som inte tror på mig när jag säger att psykiatrin är mindre stökig nu än den var för ett antal decennier sedan. Men jag tror faktiskt det. Jag tänkte vi skulle komma just till den här så att säga, lite syntesartade perioden vi kanske befinner oss i nu. Och sen se vad som då hände efter den här starka freudianska perioden. Så fick vi alltså någon slags, jag kallar den väldigt journalistiskt i min bok, för den biologiska palatsrevolutionen. Ja. Äger rum någonstans i början av 80-talet. Och i mina ögon så är det centrala som händer där, det är att faktiskt ett skifte i formuleringen av psykiatriska diagnoser eller definitionen av psykiatriska diagnoser i den amerikanska diagnosmanualen DSM, om ni känner till den. Diagnostical and Statistical Manual for Mental Disorders. För det hände något jätteintressant där 1980. Där då ett antal biologiska psykiatrer som varit trötta på så här, freudianskt humbug lyckas ta makten och definiera om diagnoserna. Man hade en ganska tunn freudianskt inspirerad diagnoskatalog då, som byggde på den freudianska tanken att en diagnos egentligen inte kan, allmänna diagnoser egentligen inte kan existera utan att varje patient har ju sina individuella livskriser. Men man, då just i DSM-3 då 1980 så kom det här mer generella, alltså att man placerade symptomen i centrum, man började formulera diagnosgrupper efter patienternas symptom och kunde börja då med de här vetenskapliga utvärderingarna. Och där följde ju läkemedelsindustrin sen efter, som vi var beroende av de här testerna. Det var ett ganska skarpt skifte där. Tyckte du då att det var välbehövligt? Ja, det tycker jag väl. Alltså, jag tror alla såna här skiften är nödvändiga. Det tråkiga är att de liksom gärna går till överdrift, kan man väl säga. Men det gäller alla revolutioner, att de går för långt. Va? Men, och sen så samlar man sig till någon slags eklektisk psykiatri förhoppningsfullt. Men visst, alltså biologin måste ju
Vi kan inte bara ha psykoanalys eller KBT eller samtalsterapi. Vi måste också se att många människor blir hjälpta av psykofarmaka. Och att det är en väldigt viktig del i behandlingen av en del av de psykiatriska diagnoserna. Så att det kom tillbaka, och dessutom så kom man ju tillbaka då med de här SSRI-preparaten. Som jag tror har varit en välsignelse för många människor med depressioner, med måttliga depressioner. Det hjälper inte alla, men det hjälper många, och det är vackert så. Och sen får vi ju då den stora striden med de här bokstavsdiagnoserna, som väl är den längst kvardröjande riktigt ilskna striden mellan biologi och psykologi, eller den här samtalsterapisynen. Det som händer ju också att vi får väldigt många fler diagnoser, alltså att det blir någon slags explosion där. Ja. Den tunna lilla skriften, den växer. Jag vet inte hur många sidor DSM-5 är, som nyligen kom 2013. Jag vet inte hur du ser det med ditt perspektiv. Betyder då alla dessa nya diagnoser att sjukdomspanoramat också har förändrats sen du var ung på 60-talet? Ja, den som visste det, va? Alltså det, i och med att de allra flesta diagnoserna inom psykiatrin bygger på symptom. Det vill säga vad patienten berättar i första hand, men också vad man kan iaktta naturligtvis hur patienten beter sig. Det finns nästan aldrig, ungefär som inom den somatiska vården, så kan man ta blodsockerprover och se om patienten har sockersjuka. Vi har inte de möjligheterna inom psykiatrin, utan det blir beskrivande diagnoser. Och har man det så måste man räkna med så att säga, dels att det finns stora gråzoner, och sen att de flyter runt lite grann. Att en del diagnoser, som till exempel borderline, som betyder då gränstillstånd. När jag var ung så betydde det inte vad det betyder idag. Varför? Det har liksom glidit över i någonting annat. Och likadant, vad går gränsen mellan en depression och ett sorg till exempel? Det är väldigt svårt liksom att dra en väldigt skarp gräns. Utan det flyter runt en hel del, och jag tror inte att det kommer att göra så väldigt länge, och förmodligen alltid. Men det som är problemet är då att i och med att man har såna här lite lösa diagnoskriterier, så kan två saker hända. Det ena är att man får underdiagnostik, att man inte upptäcker det man borde upptäcka, eller att man får överdiagnostik, det vill säga att man sätter diagnoser på människor som egentligen inte borde ha de här diagnoserna. Och så kanske man behandlar dem, och vi kan ju se just när det gäller bokstavsdiagnoserna att i Sverige är väl situationen relativt balanserad. Men i USA så har det ju sprungit iväg. Va? Så att jag läste någon siffra häromdagen att 15% av pojkar i en viss ålder får de här tabletterna som man ger mot de här bokstavsdiagnoserna. Och då kan man ju verkligen börja undra, är det vettigt, är det rimligt? Va? Samtidigt så finns det då kritiker som säger att ja, de här diagnoserna, de finns inte, det här är kejsarens nya kläder. Men det tror inte jag. Jag tror att det finns en liten grupp som verkligen behöver den här hjälpen. Och sen är det säkert väldigt individuellt att en del mår bra av tabletter och andra mår inte bra av tabletter, och framförallt så måste man ju handla brett. Man kan inte bara köra med tablettbehandling, man måste också se till omgivningen, och det som är ju verkligen på tapeten, det är ju hur ser den svenska skolan ut egentligen? Och är det så att skolan egentligen producerar en massa psykiatriska diagnoser därför att skolan bedrivs på ett sätt som just producera diagnoser? Det är ju en väldigt intressant fråga. Är det så att det är för stökigt i skolan, att det inte är någon ordning, eller att det är något annat fel på upplägget? Det hävdar ju många, till exempel när det gäller ADHD-diagnosen, ja. Att bara så här, den nya pedagogiken i skolan har ju så att säga gjort, eftersom man då definierar ADHD-diagnosen som
en funktionsnedsättning som då ska vara påtaglig. Ja. Jag kommer inte ihåg exakt formuleringen. Så betyder ju det att om man då ska ställa diagnosen utifrån ett barns beteende i skolan till exempel, så handlar ju miljön i skolan avgör ju så att säga när ett beteende inte fungerar. Och i och med att man har lagt om pedagogiken i skolan till mer av målstyrning, eleverna ska klara av att planera sina egna lektioner eller sitt eget lärande, självstudier. Det ställs oerhört höga krav och det vittnar lärare om att just barn med koncentrationssvårigheter har svårt att klara miljön och kan då sluta med en diagnos som för ADHD. Och det är sånt här föränderligt landskap. Ja, men det betyder inte att man kan, tycker jag, göra sig av med de här diagnoserna. Absolut inte. Men det gäller att tillämpa dem kanske striktare än man gör på en del ställen. Jag lärde mig ett ganska konkret exempel. Jag tänkte på den här övergången då mellan det gamla diagnos i någon mening freudianska synen på psykiska sjukdomar och det biologiska som kom. Mm. Så undrar man till exempel när det gällde depression. Så hade man då dessförinnan, man hade kanske inte riktigt i den freudianska världen, men i den gamla psykiatrin hade man delat det mellan endogena och exogena depressioner. Och den allmänna meningen var att man skulle då kunna tänka sig läkemedelsbehandling vid endogena depressioner, men absolut inte vid exogena, som då orsakas av någonting utanförstående, sorg eller en traumatisk upplevelse. Men när man sedan i det nya systemet förde man samman allt detta i någonting som man kallade egentlig depression eller major depression. Och då gled allihopa in, både exogena och endogena. Och i ett slag växte ju då hela så att säga, depressionssjukdomen mening. Ser du några andra sådana exempel? Nej, men depression är kanske det tydligaste exemplet eftersom det plus de här bokstavsdiagnoserna. Det är det. Men samtidigt så börjar man ju... Jag intervjuade Johan Kullberg i den här boken och vi pratade om schizofreni som vi bägge har forskat i kring. Och Johan har ju dessutom fått följa sin bror Erland Kullberg, konstnären, som led av den här sjukdomen. Och han sa att han trodde inte att schizofrenibegreppet skulle finnas kvar om 10 år. Utan att det kan vara så att de här psykoserna, alltså de som inte beror på sprit och så, utan alltså schizofreni och bipolär sjukdom, att de så småningom kanske visar sig vara samma sjukdom, fast sen beror det på hur personen ser ut, vilka symptomen blir. Det kan vara på det viset. Alltså. Och det där kan också vara, alltså, vi vet inte riktigt, för de här indelningen av till exempel psykoserna, de går ju tillbaka till slutet på 1800-talet. Visserligen har man bytt namn på depressioner till melankoli och numera har man bipolär sjukdom. Va? Men egentligen så, om man tittar på det, så är det ju ungefär samma sjukdomstillstånd. Men det kan hända att vi är på väg till en helt ny diagnostik. Och det intressanta kan vara att de här behandlingarna möjligen kan påverka det. Därför att när SSRI, alltså de här så kallade lyckopillren, kom, så var ju de avsedda för depression. Men sen visade de sig att de hjälpte mot social fobi och de hjälpte mot tvångssyndrom och lite annat. Och då kan man ju undra, hur kan de göra det? För det här är inte sjukdomstillstånd som man brukar liksom packa ihop. Va? De är ganska långt ifrån varandra i konventionell psykiatri. Och nu finns det ett nytt preparat som just Arvid Carlsson håller på att lansera, som har verkan vid stroke. Så det är väldigt många människor som drabbats av svår trötthet. Och då finns det ett nytt medel som ännu inte säljs, som gör att den här tröttheten efter stroke kan lättas upp. Va? Men samtidigt visar sig att de här medicinerna, när man prövar dem, att de också påverkar suget efter sprit. Och om det är så, ja, det är väl jättebra då, om det är så, men samtidigt är det konstigt. Hur hänger det här ihop? Va? Det kan vara så att det finns alltså ett underliggande, det här är mina fantasier, det kan finnas ett underliggande diagnossystem som vi inte har upptäckt än, utan för vi håller på här uppe och konstruerar olika saker.
Och så finns det något där under som är mycket mer påtagligt. Och det skulle jag tycka var jätteintressant om man kunde komma åt. Det är ju så med vetenskap, och det är väl det som är tjusningen egentligen med all vetenskap och medicinsk vetenskap, att det biologiska perspektivet här i någon mening, att all vetenskap är ju preliminär intill motsatsen är bevisad. Och jag tänkte, om vi går tillbaka till den här arv- och miljöstriden som vi har sett genom historien. Så när då biologerna så att säga, tog tillbaka initiativet, så kunde man se en hel del av revanschtänk där. Någon slags vilja att slå in enkla sanningar. Tenner, du nämnde just SSRI och depressionsmedicinerna, alltså som då, de moderna depressionsmedicinerna som kom i Sverige i början på 90-talet. Så slog ju många, ville ju många slå fast att nu har vi äntligen hittat nu är vi framme vid den slutgiltiga förklaringen, både till varför depression uppstår och till hur man botar den. Alltså depression, det stod väldigt ofta, så sa man att depression är brist på serotonin, precis som diabetes är brist på insulin. Och det där det blev en väldigt självsäkerhet i det här. Man hade infört evidensbegreppet även i psykiatrin. Det fanns liksom, nu har vi segrat. Och jag känner, ser man då mot vetenskapsbegreppet, så blir det där lite vad tror du den här revanschlystnaden och maktkampen har betytt för utvecklingen inom psykiatrin? Ja, den har ju funnits på inom alla läger, så här. Alla vill härska och trampa ner de som inte tycker på rätt sätt. Va? Så det är ju inte så konstigt. Men alltså att nej, men man borde ju ha en ödmjukhet. Ja, någonstans. Men det är väl det som jag efterlyser när jag säger att jag tycker att man ska vara mycket mer pragmatisk. Och man måste inse då att jag tror att SSRI har hjälpt många människor. Men däremot så vet vi att det finns flera såna här signalsubstanser i hjärnan. Och att det systemet förmodligen är mycket mer komplicerat än vad vi tror. Va? Så att det kanske inte är så att det räcker med att manipulera serotoninnivåerna för att komma åt depressioner. För det kan vara andra transmittersubstanser som är inblandade i det här. Och därför så tror jag att ibland så drar man att vad man vill göra, dels vill man hitta medel som till exempel lättar på depressionen. Men dessutom vill man förklara varför de här medlen fungerar. Det vill säga, man vill beskriva orsaksverkan. Och där tror jag att man har mycket mindre på fötterna än när man kan visa med olika statistiska undersökningar att så och så många procent av en patientgrupp har blivit bättre på SSRI. För det är ju jättebra. Men sen när det gäller själva orsakssammanhanget, så tror jag att man måste vara betydligt mer försiktig än vad man är. Va? Sen ska vi inte glömma att läkemedelsindustrin har ju haft sina heydays här också. Va? Så att det finns krafter som vi inte har berört här som också spelar med, förstås. Alltså. Det var faktiskt mitt nästa ämne. Ja, just jag misstänker det. För det är kanske en aktör som jag då saknar lite grann när du beskriver här den stökiga psykiatrin. För det är ju också så att det är ju ett uppenbart partsintresse här som är intresserad av att det ena perspektivet tar över. Vi ser ju inte, vi ser det i en lansering av sjukdomar som de behöver. Så läkemedelsföretag kan ju inte göra reklam för sina läkemedel, och det har då istället lösts genom att man under många perioder har lanserat sjukdomarna som läkemedlen så att säga, är syftade för. Och på så sätt ökar man försäljningen av läkemedel. Det där har ju, åtminstone som jag ser det, en förklaring till att man ibland kan se en ökning av sjukskrivningar för en psykiatrisk diagnos samtidigt som läkemedlen som då hjälper mot den psykiatriska diagnosen exploderar på marknaden. Som du ser det, har läkemedelsindustrins roll i det här spelet mellan arv och miljö och piller och prat, hur har den varit? Har den varit till godo eller till ondo? Ja, alltså det,
Man kan väl säga att vi skulle inte kunna vara utan läkemedel. Det gäller ju inte bara psykiatrin. Samtidigt så är det ju klart att vad som har hänt är, det är ju lite märkligt egentligen, att farmakologin, alltså läran om hur olika preparat beter sig i kroppen, det är ju från början en del av den medicinska fakulteten. Sen någon gång för kanske 100 år sedan så börjar man rycka ut den här forskningen, den farmakologiska forskningen, ut från universiteten, och så gör man särskilda bolag av det. Och i och med att det blir en industri, så kommer den industrin att lyda under samma lagar som bilindustrin och annan industri. Det vill säga att det övergripande målet, det blir att tjäna pengar. Dels att naturligtvis att kunna fortsätta, men också att tjäna pengar. Dessutom kan vi se att en hel del av forskningen försvann från universiteten och gick över till de här bolagen. Man köpte över forskare helt enkelt. Och det där måste man naturligtvis inse, att det finns en så kallad bias i det här. Det finns en risk alltså att man börjar sälja läkemedel därför att man vill sälja läkemedel, inte för att i huvudsak att man är bekymrad för de sjuka. Nu är vi ju inne i en lite annan situation i Sverige, för att vi har rustat ner vår läkemedelsindustri. Det finns väldigt lite kvar, va? Utan det här, de har ju flyttat till London och till USA, de här stora firmorna. Och en av de personerna som jag intervjuar i min bok, Lars Farde, han var, när jag intervjuade honom, var han ju chefsforskare på Astra och hade hand om deras forskning inom psykiatrin. Så att lite av den här problematiken finns faktiskt med, va? Men eftersom det fanns inte så mycket farmakologer, det är Arvid Karlsson då i Göteborg som är farmakolog och hittar på de här nya preparaten. Men det har inte funnits på senare år så väldigt mycket innovativ farmakologisk forskning på det här området i Sverige, tycker jag i alla fall. Men det är klart att om jag hade intervjuat fler än de här 10 så hade det varit naturligt att prata med någon högt uppsatt forskare inom läkemedelsindustrin, förutom Lars Farde då, som jag faktiskt har intervjuat. Mm. Det var en väldigt spännande intervju. Mm. Men du sa tidigare här nu också att du människor blir förvånade när du sa att din bild av psykiatrin i Sverige idag, om vi kommer fram till den, är att det inte är så stökigt längre. Mm. Att de här perspektiven då, den biologiska psykiatrin, ja, och den mer freudianska psykodynamiska, ja, inriktningen, att de, ja, har hittat varandra eller går mot någon slags syntes. Vad ser du för tecken på det? Ja, men det är ju när jag pratar framförallt då med de här forskarna, och jag frågar ju dem hur de ser på om jag frågar en psykoanalytiker hur han ser på tablettbehandling till exempel, eller tvärtom. Och då får jag inte det här med att nej, det vill jag inte veta av eller så. Utan de flesta, de säger ja, det är väl bra. Det är bra ibland och så. Men ibland så ska det vara psykoterapi, eller ibland ska det vara piller. Så jag tycker inte riktigt att jag ser den här motsättningen på samma sätt som jag upplevde den för några decennier sedan. Ja, jag vet inte vad det beror på, men jag hoppas ju att det är någon slags mognad, att man kommer fram till, just som du sa, en syntes istället för de här antiteserna. Sen är det en del som inte alls håller med mig, va? Och det gäller framförallt inom barnpsykiatrin, tror jag, när det gäller bokstavsdiagnoserna. Där är det nog fortfarande ganska stökigt på sina håll. Men i stort sett, om jag ser över det område som ju inte är heltäckande, som jag har sysslat med, så tycker jag att det finns en ödmjukhet som jag inte tror fanns för när man var ute, som du beskrev förut, att man skulle ta revansch. Ja. Det finns inte, jag känner inte av så mycket sån här lite obehaglig revansch som fanns på den tiden. Ett av de mest intressanta tecknen på den här syntesen som jag tycker du har i din bok, det är ju den här intervjun som sagt med Lars Farde och hans forskning som visar, han räknar med receptorer, va? Att så här, effekten av kognitiv beteendeterapi, ja, som man då mäter genom att räkna receptorer i hjärnan, så man mäter effekten av terapi i någon mening biokemiskt, ja, och ja, ja. Där blir det ju en verklig, ja.
Alltså han sysslar då främst med hjärnavbildning. Det finns ju många tekniker för att avbilda vad som händer in i huvudet. Men vad han berättar, det är ju att dels så kollar de vad som händer när folk äter piller. Och då kan de se vilka doser som funkar och vilka doser som inte funkar. Men han säger också att han kan se till exempel om han har patienter i KBT, så kan han också se förändringar i hjärnan. Mm, och det understryker, och då kommer vi tillbaka till exempel till en sån här filosofisk fråga om är människan, är själslivet, är det liksom bara det som händer i hjärnan? Och det är ju många som tycker, om man påstår det, så tycker de att det är biologism och det är förfärligt att säga så. Men jag är en anhängare av filosofisk materialism. Jag tror inte att någonting som människan gör inte har ett materiellt underlag. Alltså. Och det gäller framförallt då hjärnan. Man kunde ha... Jag slogs av någonting när jag skrev min bok, att när man skulle göra de här läkemedelsprövningarna av SSRI-preparat till exempel i mitten på början på 90-talet, så hade man väldigt svårt att visa resultat. Därför att det visade sig att patienterna som då kom till de här läkemedelsprövningarna, de var ju så omhändertagna av läkarna. Så det förelåg så oerhört mycket terapi under behandlingen att även patienter med sockerpiller fick så pass kraftig förbättring att man inte kunde, det blev inte utslagsgivande. Och det tänkte jag, det där borde väl ha varit en signal om att världen inte är så enkel, att den är svart och vit, utan alltså, det här komplexa spelet mellan arv och miljö. Alltså det som är ett jätteintressant område, det är det som kallas för placebo, alltså sockerpillereffekter. Att om patienten tror att hen ska bli bra därför att doktorn kanske har sagt det eller någonting annat, eller att det är en viss färg på pillerna, så har det en väldigt större effekt än vad man trodde förut. Och det gäller inte bara psykiatrin, det gäller hela medicinen. Ja, fast här var det ju sant. Allting gick dit på samma sätt i bägge grupperna, men de ena fick läkemedel. Ja. Så egentligen så var det en terapeutika... Nej, men nu blev det helt... att omhändertagandet hade större effekt hade än... större effekt än... Ja, men det kan mycket väl vara så, va? I det sammanhanget. Ja, det tror jag. Men alltså, det knepiga med placebo är att man kan ju inte lura patienter. Jag kan ju inte ge dig ett sockerpiller och säga att nu ska du få världens bästa psykofarmaka här av mig, så du kommer att hoppa högt här om ett tag. Det vore ett bedrägeri, va? Men om jag gjorde det, så är det möjligt att det skulle reagera väldigt positivt på ett sockerpiller. Och den forskningen tycker jag är väldigt intressant, därför att den griper in på alla möjliga håll, både inom psykoterapin förstås, men också när det gäller pillerbehandling. Om du säger att du är anhängare av filosofisk materialism, då, om jag ställer den frågan till dig som du ställde till dina 10 intervjuobjekt i den psykiatriska forskningen, att det kommer en miljardär sättande med en säck med pengar. Var skulle du lägga de pengarna? Ja, jag skulle väl sätta mig ner och läsa om de här intervjuerna och se vad de egentligen sa, de här forskarna. Men det finns ju några områden som jag tycker är väldigt bekymmersamma. Ett är suicidforskning. Det dör ju ungefär 1500 människor i Sverige idag i självmord. Och många av dem är yngre människor. Och man har ju en nollvision. Politikerna har sagt att vi ska ha en nollvision, men det går inte neråt, utan det går svagt uppåt i vissa grupper, och det planar på det här viset i andra grupper. Och det tycker jag, det är sånt där väldigt angeläget område att komma till rätta med. Sen tycker jag det vore väldigt bra om Arvid Carlsson fick pröva sitt nya preparat. Eftersom jag är den åldern nu att många av mina vänner har fått stroke. Och jag tycker att det vore väldigt bra om de kunde få ett läkemedel som gjorde deras liv lite lättare. Så det är väl två exempel som jag tycker är viktiga att ta itu med. Jag tror det slutar här. I denna slutord i boken så handlar det ändå väldigt mycket om att om mer social...
du vill stärka miljön för människor i utsatta områden och barn i skolan. Ser du någonting där som du skulle kunna använda den här säcken till? Alltså för att förebygga utvecklingen? Ja, jo, men alltså det är ju så att det finns vissa områden. Det är arbetslöshet och det är skolan. Och det är långtidssjukskrivningar och det är fattigdom, invandring och några såna här områden där vi kan se att miljön på många sätt är nedbrytande på de människor som befinner sig i den här miljön. Och det gör ju, som jag slutar med där, att jag säger att den stora vinsten ligger inte inom psykiatrin utan ovanför psykiatrin i politiken. Va? Det är politiska reformer som skulle kunna ändra på väldigt mycket. Jag tror att det är Åsa Nilsson i din intervjurunda som slutar med det optimistiska uttalandet att hon tycker att psykiatrin i Sverige har en lysande framtid. Håller du med henne? Nej, jag vågar inte säga så. Du sa att den var på dekis innan. Nej, jag vågar inte säga så. Jag hoppas att psykiatrin ska komma till rätta med många av sina problem. Inte bara med forskningen, utan som jag sa så finns det många problemkomplex som jag inte har tagit upp i boken. Va? Men det finns ju väldigt mycket att säga om psykiatrin. Därför att det är en sån stor del, en sån viktig del av vårt samhälle, av sjukvården. Och att det är väl alldeles uppenbart att det är en missgynnad del utav sjukvården. Jag tänkte sluta bara med att du har ett citat i början av boken som blir lite vägledande. Du citerar dig själv som 17-åring, frågor du ställde. Du ställde de frågorna då och så säger du att nu ska jag ta reda på om vi vet mer idag. Mm. Lite så. Du frågar dig: vad är liv? Hur kan ett medvetande uppstå ur fysisk materia och har vi en fri vilja? Hur känner du idag? Tycker du att du har kommit närmare svaret på den? Nej, det kan jag väl inte säga. Utan det här är ju fortfarande gåtor. Möjligen... Är vi på väg dit? Ja, det finns ju. Det skrivs alltså, just när det gäller medvetandeforskning det skrivs ju massor med artiklar hela tiden. Men det är ingen som hittills har kunnat förklara till exempel det här hur medvetandet kan uppstå ur elektricitet och kemi, va? Det här språnget så att säga från det objektiva till det subjektiva. Det finns ingen bra förklaring på än. Tror du någonsin kommer att få veta det? Ja, jag är inte säker. Vi får se. Eller jag får inte se. Någon, mina barnbarns barnbarn kanske får se. Tack så mycket. Ja, tack. Kolon här. Nu finns möjlighet för auditoriet att ställa frågor och då gör man så att man viftar med handen och så går jag runt med handmikrofonen. Tala i mikrofonen och ställ en fråga. Inga miniföredrag. Tack. Det är bara att vifta. Tack Per, det var en intressant diskussion. Erna Möller heter jag. Och jag har en fråga som hänger samman med vår inställning till att ha en psykiatrisk diagnos. Det är fortfarande betydligt lättare att säga att man har ryggskott eller man har brutit armen än att säga att jag har en psykisk sjukdom. Det har blivit oändligt mycket bättre. Men vad är det som gör att vi faktiskt har fått en något klokare inställning till psykisk sjukdom idag? Ja, jag tror att jag uppfattade din fråga att du undrade att det har skett en attitydförändring i förhållande till psykisk sjuka. Var det din fråga? Jag har lite svårt att höra men, här framme. Men vi är inte framme ännu. Det är just det. Det har hänt väldigt mycket. Vi har en mer förstående inställning till de som har en psykisk sjukdom. Ja. Men det är fortfarande ett trauma för väldigt många att säga att jag är deprimerad. Ja. Eller jag har schizofreni.
Ja. Och då är det så att då är vi lite inne på det som jag är så rädd för att tala om, nämligen livsstilssjukdomar. Vi belastar väldigt många med att de själva är skyldiga till eller har bidragit till att bli sjuka. Det kan gälla cancer, det kan gälla idrottsskador. Men det måste ju också gälla även de psykiatriska sjukdomarna eftersom vi har den här moralistiska inställningen. Ja. Låt mig först säga så här, att när det gäller psykiatriska sjukdomar så är det fortfarande så att det på många sätt är stigmatiserande att ha en psykiatrisk diagnos. Men det har blivit faktiskt, även om psykiska sjukdomar inte så att säga är lika tolererade som somatiska sjukdomar, så har det trots allt skett en förbättring och en öppenhet. Sen när det gäller de här livsstilssjukdomarna, och de kan ju då handla om att man röker eller dricker eller vad man nu gör, eller äter för mycket mat eller så. Och där finns det då två olika tendenser. Dels kan man säga att många av oss säger så här att vi ska inte vara poliser och vi ska inte fördöma människor som då har ådragit sig såna här livsstilssjukdomar, medan andra talar om någonting som de kallar för självförvållande sjukdomar. För det kan man naturligtvis tycka då om varför slutar inte folk att röka eller kröka eller vad de gör för någonting. Men jag tror att det är en farlig utveckling om man moraliserar när det gäller livsstilssjukdomar, utan man får försöka på något annat sätt istället med information och vad det nu är för någonting. Vi har en fråga från sidokoret här. Ja, det är egentligen två, men den första går fort att säga. Jag skulle vilja fråga särskilt dig, Per, har du själv gått i psykoanalys? Och sen var jag, alltså, hur ska man se på det här med psykiatriker som inte har någon egen terapi, och även om de har egen terapi så överför de sin problematik till patienter som faktiskt inte kan försvara sig? Jag är ledsen, men jag har väldigt svårt att höra den där frågan. Jo. Kan du upprepa den? Jag kan upprepa den. Frågan gällde om psykiatriker själva går i egen terapi och bearbetar sig själv. Att man som patient blir utlämnad när psykiatern inte har gjort det. Uppfattar det riktigt? Ja, du fick en väldigt privat fråga här, om du själv har gått i psykoanalys. Nej, jag har inte gått i psykoanalys. Jag har gått i psykoanalytisk korttidsterapi i 2 år. Ja, du fick svar på dina frågor. Den andra frågan gällde, hur ser du på det här att det finns... att man själv inte som psykiater har gått i egen terapi. Jag trodde det var obligatoriskt idag. Ja, det beror, ja, att man som psykiater inte har gått i egen terapi, det beror på vad du menar med egen terapi, va? För att i specialistutbildningen så ingår det ju att man lär sig en hel del om terapi, men däremot ingår det ju inte att man ska gå i psykoanalys eller att gå i någon terapi där man gräver i sig själv under en längre tid. Det gör det ju inte, va? Men det beror ju på vad den här doktorn eller psykologen ska ägna sig åt. Jag förstod det var ju att man som patient blir väldigt utlämnad när... Just det. Det frågeställarens poäng var att patienten eller psykiatern kan förlägga sin egen problematik hos patienten. Ja. Alltså, jag skulle vilja säga så här att vad man än gör inom medicinen och psykiatrin så är det väldigt viktigt att den som gör det här är väl utbildad på det som den här personen gör, va? Och det gäller både kirurger och de som jobbar inom psykiatrin. Och då kan man säga att man får inte skriva ut läkemedel om man inte är läkare och har gått en lång utbildning. Men det som är mindre uppmärksamma, tycker jag, det är det här vem som får utöva psykoterapi. Därför det är ju inte bara så att psykoterapi sker
av legitimerade psykologer eller legitimerade läkare med utbildning på det här. Utan det finns en hel flora av psykoterapier i samhället som inte är underkastad någon som helst kontroll. Så att det här är ett stort och löst område. Och jag menar ju att den som utövar psykoterapi ska ha ordentlig utbildning. Och där ingår naturligtvis att man måste försöka ha, att det finns ett moment där man har tittat på sig själv. För att annars kan man inte förstå andras reaktioner. Det är helt riktigt. Men det håller på att strikt regleras nu, kan jag berätta. Mm. Som självgott terapeut. Första delen av terapeututbildningen. Ja. Ja. Och då får man inte fortsätta förrän först efter 2 år efter att man gått första delen av utbildningen. Och sedan måste man alltså gå, ha handledning och ha haft patienter, egen terapi. Och först därefter får man börja på steg 2. Mm. Har vi fler frågor? Vifta med handen. Tack, tack. Jag heter Claes Hultling och jag skulle vilja fråga Per om ditt förhållande till sorg. Eftersom det finns enligt mitt förmenande idag en väldigt suddig linje mellan vad som är sorg och vad som är depression. Och jag tycker jag har upplevt ett sluttande plan där flera kollegor ibland är väldigt slarviga i att definiera depression i det att personer som har sorg av naturliga orsaker snart får diagnosen depression trots att de kanske trots att de befinner sig i en situation där de försöker agera och utagera eller genomleva sorg. Och det har Ingrid också tagit upp i sin bok, det faktum att överförskrivningen av SSRI-preparat är idag också enligt mitt förmenande ganska påtaglig. Och jag blir bekymrad över att yngre kollegor många gånger förskriver SSRI-preparat på ganska lösa indikationer. Och min fråga till dig då, hur ska vi komma till rätta med det faktum att det är ett naturligt förlopp att gå igenom en sorgeprocess? Exercise your grief. Hur får vi fler kollegor att hantera sorgen på ett naturligare och enklare sätt? Om jag förstår så frågar du om skillnaden mellan sorg och depression och när man inte ska använda depressionspreparat på den som befinner sig i sorg och rubricerar det som depression. Är det rätt uppfattat? Ja, okej. Okay. Nej, men det går ju inte att svara på det generellt. Det går bara att säga att det är en individuell bedömning om du tycker att det finns ju faktiskt sorgeprocesser som så att säga aldrig tar slut och som går över i någonting som inte känns riktigt, va? Men samtidigt så måste man ju då respektera det som vi kan kalla för en naturlig sorgeprocess och att det måste få ta sin tid. Men i enstaka fall så tror jag att det faktiskt går över i någonting som man skulle kunna kalla för en depression. Vi har en fråga till här. Jag undrar om du, när du träffade olika du intervjuade och om du själv har några synpunkter på det förhållandet att vi i vårt land har en mycket hög och ökande förekomst av psykisk ohälsa hos barn och ungdomar. Det funkar inte riktigt med ljud. Om du upprepar en fråga så ska jag upprepa den till publiken. Ja. Ni behöver inte oroa er för att Per kommer upprepa frågan. Mm. Okej. Okay. Och svaret kommer därefter. Mm.
Ja, du frågar om det finns någon förklaring till varför vi har så höga sjuktal, och framförallt när det gäller ungdomar som är sjukskrivna eller har fått psykiatriska diagnoser i Sverige. Och alltså, vi vet ju när det gäller sjukskrivningar och inte minst då på psykiatriska diagnoser att de varierar kraftigt. Och varför de gör det, det är ganska oklart. En del säger att det har med ekonomiska förhållanden att göra, men det är inte alls säkert att det är på det viset. Det är nog mer komplext. Och sen det som är ännu svårare är faktiskt att jämföra mellan olika länder. Därför att om det är någonting som man lär sig när man träffar läkare från andra länder, det är att man tror liksom att medicinen är internationell på så vis att det inte finns stora nationella skillnader. Men det gör det faktiskt. Inte minst när det gäller diagnossättande. Och ett exempel kan ju vara USA och Sverige, där vi för en stund sedan pratade om de här bokstavsdiagnoserna, där man har mycket högre tal än vi har i Sverige. Och det finns andra sjukdomar som andra psykiatriska diagnoser som varierar väldigt kraftigt faktiskt över nationsgränserna. Så därför får man vara väldigt försiktig med när man jämför hur det är i olika länder. Och en sån diagnos som man tycker att det inte borde vara så mycket diskussion om, som en psykos, som schizofreni, kan skilja sig väldigt mycket mellan olika länder. Vad man skulle diagnostisera som schizofreni eller inte. Så att när det gäller statistik på hur många som eventuellt har en psykiatrisk diagnos i Sverige, så måste man först liksom granska den nationellt. Och ska man jämföra den med internationellt, så får man liksom ännu en svårighetsgrad i den här jämförelsen. Så att det finns inget riktigt bra svar på det faktiskt, utan vi vet att diagnoserna glider runt, och ibland så är det någon diagnos som man kan säga att den blir populär, eller och så försvinner någon annan diagnos. Och ibland går det över en sjukdom som hette A för 5 år sedan, den hette B 5 år senare. Och så där håller det på, va? Och det där måste man, därför får man vara så väldigt försiktig när man pekar ut olika tänkbara orsaker. Utan det, vad man generellt kan säga, som vi redan har varit inne på när det gäller Sverige, det är att jag tror att skolan är en nyckel när det gäller ungdomar. Och också förskolan naturligtvis. Att integration är en nyckel. Arbetslöshet är en annan nyckel till prevention, alltså förebyggande av psykiska sjukdomar. Men det kan vara väldigt svårt att vara mera precis än så när man pratar i såna här mera generella termer. Per, jag undrar, det var också en fråga tror jag som Claes ställde. Det talas ju mycket om överförskrivning av psykofarmaka. Är det fortfarande så idag, eller håller vi på att gå ifrån det? Är det balanserat? Om det finns en överskrivning av psykofarmaka idag, eller om jag tror så här, va, att det finns både en underförskrivning och en överförskrivning. Det är nästan alltid så att om man tänker sig att det är två cirklar, som när man har en förskrivning som motsvarar precis sjukligheten, då ska de täcka varandra. Men det gör de sällan, utan de ligger lite grann skilda åt på det här viset. Och det betyder att man både har en överförskrivning och en underförskrivning. När det gäller då, om vi tar de här SSRI-preparaten, så finns det ganska många mätningar som säger att ungefär 5% i den svenska befolkningen skulle kunna ha en depressionsdiagnos om de blev undersökta för en depression. Alltså, att någon måste ju sätta den här diagnosen. Och förskrivningen av SSRI, den ligger där någonstans. Åtminstone gjorde den det, för statistiken släpper ju efter. Så för ett par år sedan så låg den också kring runt 50%, eller 5%.
Men det betyder ju inte så att säga att de här cirklarna täcker varandra. Det kan mycket väl vara så att de har glidit isär lite grann. Så att några får det här preparatet som inte borde ha det. Och att andra som skulle behöva den här medicinen inte får den. Och det gäller framförallt inom psykiatrin. Det är nog inte lika vanligt inom somatiken. Jo, på ett område, blodtryck. Hur många svenskar har förhöjt blodtryck? Ja, om vi sätter gränsen till 120 över 70 så är det förmodligen flera miljoner svenskar som har högt blodtryck. Men om vi höjer till 130 över 80 så sjunker den här siffran till hälften kanske. Och höjer vi ytterligare lite grann så sjunker talet ytterligare. Så att det är inte bara ett problem för psykiatrin utan det gäller stora delar av medicinen. Vad har vi för underlag för våra diagnoser? Vem ska vi behandla och vem ska vi inte behandla? Det finns väldigt mycket faktiskt att göra. Plus att vi har det här med placebo som vi pratade med sockerpilleeffekten som stör de här diskussionerna ytterligare. Det enda jag kan säga är att man ska alltid vara försiktig. Man ska alltid tänka sig för två gånger, antingen man vill sätta in piller eller rekommendera psykoterapi. Det kräver så att säga en extra eftertanke. Vi har två frågor till. Vi börjar med Sven Britton. Jaha. Tack så mycket för den. Ringen. Vill du vänta, ska du se. Det är med på. Fick hon betalt där? Ja, det var bra. Ja, jag tänkte fråga, Lars Norén sa en gång att jag är en termometer i världens röv. Alltså han försökte skildra samhället med sin konst. Och jag har förvånat mig över att psykiatrin, som jag tycker ändå ska vara en mätare på hur det står till i samhället, att psykiaterna inte har någon som aldrig har vittnat om detta. Så det har jag varit väldigt besviken över i min utbildning och min verksamhet som läkare, att jag aldrig kunnat uppfatta att psykiaterna är ett vittne om hur det står till i samhället. Alltså, de har så väldigt lite kontakt med till exempel politiken. De borde ju vara en autentisk röst som att lyssna på, men de utnyttjar aldrig det så vitt jag förstår. Hördes frågan? Ja. Alltså, om du tycker att psykiater borde vara mera intresserade av vad som händer i samhället och vad som händer inom politiken. Är det rätt uppfattat? De vet ju vad som händer i samhället. Ja. Att de borde höra av sig mera om det, menar jag. Ja. Ja, det kan jag också tycka då. Va? Men då är vi tillbaka till den här utvecklingen inom psykiatrin. Att i och med... Min åsikt är att psykiatrin blev överpolitiserad på 60- och 70-talet. Och vi lever delvis i en reaktion mot det, va? När liksom allting skulle vara politik. Och så har man gått tillbaka där man säger att ja, men så var det nog egentligen inte. Och då blir det istället så att man säger att när vi håller borta politiken, vi gör vårt jobb och vi bråkar inte med politiker och skriver inte i tidningarna och sådär. Så att jag tror att det delvis är en eftersläpning, en reaktion mot den politiserade psykiatrin. Men jag tycker precis att det vore bättre om man pratade mer om det. Om läkarna kom fram. Men nu så har det ju hänt andra saker inom sjukvården och psykiatrin. Att det är inte alltid läkare som är chefer och sådär. Läkarnas roll har faktiskt förändrats ganska mycket på senare år. Det är andra yrkesgrupper som är inne och gör en hel del av det som läkarna gjorde förut. Och dessutom så tror jag att det finns en rädsla hos många läkare att de ska bli anklagade för att de faller tillbaka i den här auktoritära läkarrollen där doktorn alltid visste bäst och var den som hördes och talade om hur det skulle vara här i världen. För att det de gamla doktorerna, de drog sig inte för det efter... Trots att de ofta hade väldigt fel, men de höll inte tyst. Va? Men, så att det finns nog många förklaringar till det här. Men jag tycker att det vore väldigt bra
om man just inom psykiatrin fick höra mer om de bekymmer och så som finns. Sen är det ju så att det finns ett steg till, att då ska massmedia så att säga vara beredda att ställa upp på att förmedla de här åsikterna. Och när det gäller medierna så är de ju ofta mer intresserade när det går snett, va? När det går åt helvete. Och när det är något fall som har blivit en person som har blivit felbehandlad eller misshandlad på något sätt. Så jag tycker att vi saknar väldigt mycket av en seriös psykiatrisk debatt i Sverige. Det skulle jag gärna vilja se mer av faktiskt. Nu har vi en fråga till på första bänk här. Jo, det är så att för 2 år sedan så miste jag min man. Och nu har jag liksom gått igenom alltihopa. Och vad är depression och sorg? Vi var inne på det förut. Jag går nu har precis börjat på Sankt Göran på en sån här sorggrupp. Men det är alltså 2 år sedan. Första tiden då gick jag till olika läkare och alla sa att jag måste ha medicin. Mm. Och jag vägrade, för jag sa att okej, medicin, det håller mig liksom dämpad ett tag. Men sen kom ju allt över mig. Varför gör de såna här quick fix som jag kallar det för? Alltså de bryr sig inte om, de bara skriver ut för att bli av med patienten om man kommer till en vårdcentral eller någonting. Mm. Så skriver de ut något lugnande så är de av med en på nolltid. Mm. Mm. Jag har provat flera läkare och jag har vägrat, men nu har jag hittat en läkare på Sankt Göran och så har jag kommit med i den här gruppen. Jag tycker det är lite slarvigt med diagnoserna. Jag tror att var och en, vi olika individer, måste förstå att alla har sin sorg. Men då ska de alltså trycka ner det här för att man kanske är lite för mycket eller för lite den här tiden. Mm. Det är det jag tycker det är helt fel. Mm. Att man måste ta reda på vad patienten behöver. Ska jag ha då medicin som sagt för depression eller för att jag är väldigt, väldigt ledsen över det som har hänt. Mm. Ja, vi pratade förut om den här gränsen mellan sorg och depression, och den är ju naturligtvis, kan vara väldigt svår att dra. Va? Det är det ena jag vill säga. Sen när det gäller då att skriva ut till exempel de här SSRI-preparaten eller vad de nu heter, så är det så att den mesta psykiatrin i Sverige sköts på vårdcentralerna av läkare som inte är specialister i psykiatri. Och de har i allmänhet en kvart på sig till varje patient, i bästa fall kanske. Och det gör att när det gäller komplicerade frågor så blir det lätt på det här viset att man skriver ut piller istället för att kanske sitta en ganska lång tid och prata med patienten. Därför att det är inte organiserat på det viset. Va? Och det kan jag tycka, och det gäller medicinen överhuvudtaget. Jag tror att det största felet med medicinen, antingen det gäller kroppsmedicin eller psykiatri, det är tidsbristen. Att man inte har tid att prata i lugn och ro och låta patienter prata till punkt. Och att man också skulle kunna vara flexibel med tiderna så att någon patient får ta ganska lång tid och någon annan. Och det här handlar ju inte bara om psykiatri. Vi vet när det gäller äldre människor med många olika diagnoser, så på en kvart så hinner de ju knappt och ta av sig skjortan så att man hinner lyssna på hjärtat på dem. Va? Därför att det som behövs mycket mer än någonting annat är tillräcklig tid för att penetrera situationen ordentligt. Så jag har viss förståelse för de här allmänläkarna som tar till receptblocket. För vad ska de göra så att säga när de inte har utbildning inom det här ämnet och inte heller har tid att prata igenom situationen? Det låter ju lite cyniskt. Jag trodde att man var inne på att bemöta rätt åkomma med rätt behandlingsmetod så att säga. Ja, det är ett ideal att man ska göra det. Men det finns en praktisk verklighet som ofta ser annorlunda ut. Mm. Kvällen lider mot sitt slut och vi måste börja avrunda här. Jag skulle bara vilja ställa en kort fråga om borderline. Jag läste för en tid sedan i Svenska Dagbladet att
andelen borderline diagnoser har ökat. Första frågan, tror du på det? Det är också ifrågasatt om man kan behandla, huruvida man kan behandla borderline. Kan du säga någonting om det? Ja, om det har ökat eller inte, det vågar inte jag säga, men för jag vet inte vad det där, vem, varför man sa det, vad de grundade på. Men okej, vi kan säga att det är rätt då, för enkelhetens skull. Det kan ju vara att fler har diagnostiserats. Ja. Men då är det så här att en av de personer som jag intervjuat i min bok är Åsa Nilssonne, som är professor i medicinsk psykologi på Karolinska institutet. Hon är specialist just på borderline-fall. Och hon behandlar de här, det är ofta unga tjejer, behandlar dem med psykoterapi, och hon använder aldrig mediciner i den här behandlingen. Men det finns alltså avancerad psykoterapi för patienter med den här diagnosen. Men som vanligt så kan man fråga sig, är det bara om man bor i Stockholm det, eller hur ser det ut i resten av landet? Och där kan man säkert vara mera pessimistiskt. Men i Stockholm så finns det i alla fall den typen av behandlingar. Tack Per. Och nu så har stunden kommit till Per och Ingrid, kvällens slutord. Ja, först måste jag be om ursäkt för min hostattack som var av det svårare slaget. Jag ska inte säga så mycket, det här är Pers kväll, men jag tycker att när man gör den här resan över 1900-talet, alla dessa starka föreställningar och övertygelser om hur man ska se på psykiska problem och psykiska sjukdomar som man har gjort tvära kast mellan, så är väl ändå någon slags, har vi väl landat där att det som behövs idag är större ödmjukhet, mindre av absoluta sanningar, en vilja att pröva. Och jag har faktiskt ett citat med mig som jag skulle vilja sluta med, som jag såg på psykologiska institutionen i Uppsala när jag skrev min bok. Hängde på väggen där över ett fönster. Det är ett citat av Carl von Linné. Jag tyckte det kunde passa i den här miljön. Citatet lyder så här. Då jag utforskade naturen såg jag den allsmäktige guden på ryggen då han gick förbi, och jag förundrades. Tack för mig. Tack. Ja, jag har ingen sån där citat att sluta med, utan jag upprepar vad jag sa förut. Att det handlar om man ska förebygga psykiatriska sjukdomar. Det är alltid så att det är mer effektivt att förebygga sjukdomar än att behandla dem. Så handlar det att vi måste ta itu med skolan och med arbetslöshet, med fattigdom, med integration och några saker till. Och ett område som jag särskilt vill betona förutom suicidforskning, det är äldrepsykiatri. Och äldrepsykiatri handlar inte bara om demenser, utan det finns ett stort behov av psykiatrisk hjälp bland äldre svenskar. Och det låtsas man liksom inte om, va? Utan de människorna är liksom, de har gjort sitt, va? Så kan de sitta där med sina depressioner och vad det är för någonting. Så det skulle jag vilja verkligen att någon tog tag i. Äldrepsykiatri. Tack. Och vi säger från Katarina Stiftelsen ett varmt tack till PC Järskild och Ingrid Karlberg med en applåd, tycker jag. Och tack alla ni i auditoriet som har kommit hit och också delat med er av era angelägna viktiga frågor. Välkomna tillbaka till Sankta Katarina Stiftelsen. Tack och god kväll.